I de dagarna började mossan ånga under solens strålar. Och långa bleka grässtrån växte fort upp vid foten av de unga granarna. Himlen var mattblå, men hade inte den skarpa glans som kommer efter nordanvind och kall luft. Dis från söder beslöjade ibland solen, och luften var ljum. Och ibland kom en yrvaken gul fjäril tumlande över topparna, som ett lösrivet kronblad från den blommande solen. De unga granarna stod skälvande av vår, brusande av ungdom och sal. På deras grentoppar brast längtan ut i klarröda blommor som blev allt större. Det gick en ton genom skogen, som från en fjärran älv. Och varje träd sträckte sina kvistar in i himlen, som för att uppgå i detta brus av liv som uppfyllde jorden. Och det var i dessa stunder Anima föddes. Bredvid granarna stod en aspdunge och väntade, med rötterna täckta av svarta fjolårsblad. Deras gråa och nakna stammar spände sig vidjelikt i vinden, och de bar sin öppna längtan i långa, ludna hängen mot vinden. Vällust darrade i hängena, och bladen i kvistarnas spetsar öppnade sig med sprittningar, doftande som balsam. Först var det bara lite varm ånga över de mörka fjolårsbladen, men den förtätades och mörknade och blev till en linje som inte ville upplösas. En mjuk, böljande linje som av fjolårsstrån från det höga gräs som brukade växa här om somrarna. En linje som levde i vinden och blev fastare och fastare. Nu tecknade den en mjuk kurva, en kvinnolem. Nu ett par axlar, två bröst och benets fina kontur. Ånga inhöljde jungtuvan vid stenen. Den mörknade och förändrade utseende. Den var ett lockigt, mjukt hår. De båda lavarna med sina fina streck löste sig från sten. Det mörka i deras mitt blev levande och klart. Det var ett par ögon med långa ögonfransar. Smultronplantans röda fjolårsblad därintill blev en mun. Kroppen hävdes av lugna men darrande andedrag. En flik björnmossa växte just där skötets linjer möttes. Den blev den ljuva skugga som drar blicken till sig hos en ung kvinnokropp. En suck gick genom skogen. En virvelvind kom brusande. Och granarna dansade. Kvinnan vaknade. I de dagarna började mossan ånga under solens strålar. Och långa bleka grässtrån växte fort upp vid foten av de unga granarna. Himlen var mattblå, men hade inte den skarpa glans som kommer efter nordanvind och kall luft. Dis från söder beslöjade ibland solen, och luften var ljum. Och ibland kom en yrvaken gul fjäril tumlande över topparna, som ett lösrivet kronblad från den blommande solen. De unga granarna stod skälvande av vår, brusande av ungdom och sal. På deras grentoppar brast längtan ut i klarröda blommor som blev allt större. Det gick en ton genom skogen, som från en fjärran älv. Och varje träd sträckte sina kvistar in i himlen, som för att uppgå i detta brus av liv som uppfyllde jorden. Och det var i dessa stunder Anima föddes.
Bredvid granarna stod en aspdunge och väntade, med rötterna täckta av svarta fjolårsblad. Deras gråa och nakna stammar spände sig vidjelikt i vinden, och de bar sin öppna längtan i långa, ludna hängen mot vinden. Vällust darrade i hängena, och bladen i kvistarnas spetsar öppnade sig med sprittningar, doftande som balsam. Först var det bara lite varm ånga över de mörka fjolårsbladen, men den förtätades och mörknade och blev till en linje som inte ville upplösas. En mjuk, böljande linje som av fjolårsstrån från det höga gräs som brukade växa här om somrarna. En linje som levde i vinden och blev fastare och fastare. Nu tecknade den en mjuk kurva, en kvinnolem. Nu ett par axlar, två bröst och benets fina kontur. Ånga inhöljde jungtuvan vid stenen. Den mörknade och förändrade utseende. Den var ett lockigt, mjukt hår. De båda lavarna med sina fina sträck löste sig från sten. Det mörka i deras mitt blev levande och klart. Det vart ett par ögon med långa ögonfransar. Smultronplantans röda fjolårsblad därintill blev en mun. Kroppen hävdes av lugna men darrande andedrag. En flik björnmossa växte just där skötets linjer möttes. Den blev den ljuva skugga som drar blicken till sig hos en ung kvinnokropp. En suck gick genom skogen. En virvelvind kom brusande. Och granarna dansade. Kvinnan vaknade och slog upp ögonen. Så föddes Anima, huldran. När Johannes var 25 år fyllda hade han redan förstått att han inte var som andra, därför att han trodde på själva livet. Medan alla andra trodde på handlingar och ting, på något som skulle göras och måste göras. Hans föräldrar var rika, vilket för honom betydde att de ägdes av ett stort hus och en massa andra ting som de var slavar under. Och dessa ting dikterade hur de skulle vara och tänka och handla för varje timme. Vi i vår ställning måste göra det och det, sa de och tittade på varann och nickade. Vi har ett stort hus som äger oss, och då måste vi offra huset allt. Hur lyckliga är vi inte som är ägda av ett så stort hus, sa det till Johannes. Men han bara låtsades förstå. Han var rädd för den stora salongen och matsalen med ekmöblerna, som han knappast kunde rubba. Ångest kom över honom när han måste närvara vid de stora slavceremonierna kring middagsbordet, med andra inbjudna husägda. Han hörde med skräck hur varje ord, varje fras kom tillbaka med jämna mellanrum. Och han förstod att det var dikterade ord som varje ägd slav måste kunna för att göra sitt hus heder. Och att handlingarna vid bordet var dikterade handlingar. Och bakom allt stod de stora, tysta, tunga husen med alla möbler och ting. Och iakttog med stränga ögon allt sammans. Så ingen slav vågade avvika det minsta från vad husen dikterat. Och som ett rop i hans själ började ord ta form. Ord som växte sig allt starkare, dag för dag. Jag vill inte bli ägd, ropade hans hjärta. Och han slöt sig om detta rop och gjorde det till den hemliga grund varpå han skulle leva. Johannes ska gifta sig, sa hans föräldrar. Se hur drömmande han går. Det kommer från kroppen. Det samlas gifter i kroppen om man inte älskar. Och de gamla husägda och linneägda kvinnorna kring honom som kallades fastrar och mostrar och tanter och gudmödrar nickade förnumstigt och sa till varann:
som om inte vi visste hur det är att vara en ung man. Men jag har en flicka på förslag. Hon är ägd av 2 hela hus med gammal fin inredning. Ja, Johannes kan få det så fint förspänt att det blir 3 hus som äger honom. Och det kan man inte säga om många i den åldern. Johannes svarade aldrig på deras frågor. Han ville bara fly. Och ropet i hans hjärta vart som en flammande eld. Jag vill inte bli ägd. Jag vill inte bli ägd. Men eftersom han inte förstod hur han skulle undgå det sina, så satt han snart i fällan. En vacker ung kvinna stötte ständigt samman med honom och log vänligt emot honom. Och det gjorde honom glad. Och en dag viskade han i hennes öra: ska vi fly tillsammans? Oh ja, viskade hon tillbaka och kysste honom. Och han var glad av värmen och skönheten hos henne. Men när hon lämnat honom gick hon till alla de gamla kvinnorna och sa: han vill fly med mig. Och då nickade de glatt till varann och sa: det lyckades, lycklig ung man, lyckliga flicka, att bli ägd av så mycket och så kärlek till. Så flydde Johannes med den unga kvinnan. De flydde på tåg och på båt. Men överallt tyckte Johannes att tingen var omkring honom och lät honom känna att han var ägd och att hans kvinna var ägd. Tingen dikterade: gå till en präst först. Johannes ville inte, men kvinnan sa: kanske ändå. Det gör ju ingenting. Så vart de man och hustru. Och resan fortsatte i en vid, vid ring. Men till slut kom de tillbaka till utgångspunkten igen. Och där stod huset med sin stränghet. Och Johannes kände att ägd var han i alla fall. Och ägd var hon som var hans hustru. Och när de så kom hem hörde han att hans flykt bara varit en bröllopsresa. Och nu var alla slavarna och alla ägda i hennes släkt också församlade till de andra. Och så begick stora middagar efter husens och tingens gamla etikett. Och Johannes satt blek och tyst och lyssnade på sitt hjärta som ropade: du måste fly riktigt. Du måste ha tag i själva livet. Och det är inte här. Varför är det ingen som bryr sig om själva livet? Förrymda slavar är fågelfria, sa huset omkring honom. Livet, det är vi, tingen, sakerna som du måste. Något annat finns inte. Jag vill inte bli ägd, sa rösten i Johannes hjärta. Och han smög sig bort från festen. Han kom in till sin hustru i matsalen. Vad gör du? Frågade han. Jag räknar silver, svarade hon. Silver, sa han förundrad. Varför det? Men det är ju vårt, sa hon. Vi har ärvt allt sammans. Och du har ännu inte sett min mors hus, som nu är mitt. Vi måste resa dit snart, vi är väntade. Alla mina släktingar och tjänare väntar på oss i min mors hus, som nu är vårt. Vad vill de oss? Frågade han med skräck i sin ögon. Vi måste ju bo där ibland, svarade hon. Det fordras av oss, förstår du. Silver och hus, sa han. Och när vi är döda, vem bryr sig om silver, vem bryr sig om hus när man inte är mer? Jag vill inte ha varken silver eller hus. Jag vill ha själva livet. Åh ja, du är ju snart 30, sa hans hustru. Dessutom ska jag ha ett barn. Alltid samma obegriplighet för honom. Att människorna trodde att kalla ting kunde ha en mening så stor att man tillbringade sitt liv med att passa på dem och vara slav åt dem. Och nu hade han snart givit kedjan en ny länk, en ny husslav som skulle passa husen när han själv var död och dyrka dem och buga sig för dem och avstå från att leva för deras skull. Nej,
Jag reser inte till din mors hus, sa han. Och han vände och mumlade i det han gick. Jag ska ha tag i själva livet. Jag vill inte bli ägd. Han flydde långt bort. Flydde tyst och tinglöst. Och en dag satt han i en öde kolarstuga i en stor skog. Ryggsäcken stod på en stol vid dörren. Den hade han mat för en vecka. Runt omkring reste sig skogen. Och han tänkte, nu ska jag försöka få tag i själva livet. Och jag ska börja med att inte göra någonting. Så att jag kan glida bort från tingen som skymmer. Jag ska vänta och lyssna. Anima såg upp mot aftonstjärnan som stod grann och klar över den svarta skogen. Hon betraktade bilden i källan där hon nyss druckit. Stjärnan satt som ett smycke i hennes hår i spegelbilden. Hon var mjuk och vithylt och det enda som var huldra i hennes ansikte var att hennes ögonbryn var spetsiga uppåt och slutade med en liten tofs som loöron. Hon kammade sitt hår med fingrarna och smekte sina bröst när hon hörde rävens skrattande läte bortom mossarna. Fräna dunster steg ur mossan och hon kände granarnas pelare som om de växte upp genom henne med sina nakna kottar. Hon började gå bort genom skogen. Ludna händer sträcktes efter henne. Gråtrollen var på Giljastrå. De flämtade bakom stenblocken, rullade fram som oformliga stubbar för att famna henne. Men hon gled undan dem, skrattade kluckande och lågt som en orre och var borta när de trodde hon fångats. När himlen blev vit av det kommande ljuset gick hon fortfarande ensam. Hon drömde om en älskare mild som ett ungt regn. Hon ville smeka ögonbryn mjuka som glansvidets blad. Hon ville se lämmar vita som hennes egna. Nog förstod hon trollen och lät sig kuvas av dem någon gång. Men hon älskade dem inte. Och allt i sommarnätterna talade om kärlek. De mjuka hängande björkgrenarna som smekte henne över kinden. Vildrosens skära mun som hon kysste. Och vinden som kom bakifrån och lät sina svala händer smeka hennes midja. Sjung åt mig, bad hon näcken som satt uppkrupen på en klippa ute i skogssjön. Min röst är hes, sjung åt mig om kärlek. Och hon stod stilla med bakåtkastat hår, snövit mot de mörka granarna, medan hon lyssnade till honom. Han spelade inte något instrument och han sjöng inte med någon röst. Men ur vattnet och ur hans mun uppsteg en musik som då isstycken slås mot varann om våren och som det sakta sålet av vågor. Anima kände att näcken begärde henne och förnam som en rysning hur en lust att störta sig ner i det blanka svarta kom ur hans sång. Jag älskar dig, sa rösten och tonerna. Jag älskar dig, Anima. Men bunden vid vatten är jag. Bunden vid vatten. Djupt, mörkt vatten. Vatten som en sömn. Som en bädd. Som en evighet. Anima. Och sakta gled han ner från stenen
och kom emot henne på stranden. Och då flydde hon. Ensamhetens vemod fyllde hennes själ. Hon kände detsamma som träden känner då de blev medvetna om att de är bundna i sig själva från början till slutet. Och hon kände vad fröet känner då det sakta svävar från krona till mark. En bitter vibrerande känsla av livets sällsamma ställning. Att alltid vara ett avslutat, avgränsat område i en gränslös värld. Och hon kände att det enda som kunde bryta begränsningen och riva hindren var kärleken som hon kände ligga väntande i sina ådror. Gränslöshetens musik, själva livets eldslåga. Från stam till stam smög hon, då hon såg kolartorpet framför sig. Människoting skrämde, men på husets trappa satt en ung man, vithylt som hon själv. Johannes hade levat några dagar i ensamhet. Stugan skrämde honom inte. Den hade redan förgängelsens försoning i sina stockar och sitt läckande tak. Ingen bar detta hus som en kvarnsten kring sin hals. Och så hade det också långsamt återgått till det vilda och till jorden. Det skulle en dag multna och falla ihop över spisens hälla. Om det inte brann en natt som bara ett kolartorp kan brinna. Han började komma till ro. Tankar började kunna urskiljas. Och han slog fast dem och tänkte över dem. De flesta människor lever inte. De existerar, tänkte han. Och de klamrar sin existens vid ting som de anser viktiga. Och så förstår de inte att de ingen frihet har. Att deras liv bestäms av att de är ägda av ting. Men jag vill leva som en fjäril. Han kom ihåg ordet. Det var en av de kloka kvinnorna som sa det en gång. Om en ung, vacker kvinna som inte ville bestämma sig. Hon lever som en fjäril, sa den gamla kloka kvinnan. Men Johannes hade en gång sett en fjäril i en blomrabatt och böjt sig ner för att se dess färger bättre. Och då såg han att fjärilen skakades av konvulsioner och var så upptagen att den inte märkte Johannes ansikte över sig. Fjärilen la ägg på några bladkanter, en lång rad av små glänsande ägg. Sen satt den stilla. Johannes tog den varligt på ett finger och försökte se dess trötta små ögon. Men då föll den på sidan i hans hand, flaxade med vingarna ett par tag och var död. Så var det att leva som en fjäril. Och nu visste Johannes det. Man måste komma nära, mycket nära livet. Sen kan man dö. Tredje natten i stugan vaknade han vid midnattstid och tyckte att någon ropade på honom. Att någon såg på honom genom stugans fönster. Bävande av en egendomlig upphetsning steg han upp, tog på sig och gick ut. Skogen badade i det vita sommarnattsljuset som gjorde skuggorna dunkla och levande mellan stammarna och upplöste alla fasta linjer. Det doftade dagg och frömjöl. Nattblommande örter andades ut sin hemliga vällukt och ropade med den ut sin öppnad stund. Johannes tyckte att något vitt stod i skuggan under en gran och väntade på honom, och han gick däråt. Det vita vek längre in i skuggorna och han följde. Han trodde att det var en dröm och ville inte vakna ur den. Han ökade sina steg, men det vita där borta flydde i samma takt. Hans upphetsning steg till ett brus in i hans huvud. Han ropade, vänta! Och ekot av hans rop kom tillbaka långt bortifrån. Och två skrämda skogsduvor flög upp ur sin sömn över hans huvud. Han kom fram till den lilla skogssjön. Ingenting var framför honom. Men på andra sidan sjön
tyckte han att samma vita, obestämda gestalt väntade. Till hälften dold av ett alsnår. Trött och förvirrad stannade han. Och den lilla sjöns skönhet gick rakt in i hans själ. Han satte sig på ett stenblock och såg ner i det bruna vattnet där näckrosorna dragit ner sina blommor för att skydda dem för kylan. Himlen ljusnade allt mer. Gestalten där på andra sidan sjön löste sig tydligt ur alsnåret. Det är den blekta stammen av en död al, sa hans förnuft. Men nu såg han att det var en ung kvinna, naken, med skuldrorna försvinnande i ett långt, tovigt hår. Gestalten kom sakta ner mot vattnet och dess ögon såg honom. Och han kände hur hans inre skakades av sällsamma rysningar och konvulsioner. Som om hans själ värjde sig med våldsam kraft mot något som ville ta den i besittning. Nu var gestalten nere vid vattnet. Han såg hennes spegelbild, bruten av näckrosbladens stora ovaler. Hon böjde sig bakåt och lät sig beskådas i hela sin skönhet. Och han såg att hon liksom växte ur marken och luften, som om hon förtätades av dem och av hans egen längtan. Han ville ropa, röra sig, men kunde inte. Nu var hans själ fången. Tumultet hade upphört. En darrande ro bemäktigade sig honom. Nu steg gestalten ut på näckrosbladen och gick på dem försiktigt som på tuvor. Hon kom emot honom över vattnet med sin spegelbild framför sig. Snart kunde han se hennes ansikte med de spetsiga ögonbrynens loöronstofsar, hennes hud som var som späd säljbark och hennes bröst som liknade bulan kring en avhuggen gren där den svarta hartsådern syns i spetsen. Nu nådde hon stranden och smög sig bakom ett stenblock strax invid honom. Där låg hon lutad mot dess mossa med bara halva ansiktet synligt. Han log emot henne och sträckte armarna emot henne. Men hon rörde sig inte mer. Han trodde redan på allt och fann det naturligt att hon skulle vara där bredvid honom medan morgonen grydde över skogen. Rödhaken började redan kasta ut sin söndersplittrade drill bakom honom i gransnåren. En duva kvad sitt vemod och en trast långt borta började en lång kristallklar duett med nästa trast som var så långt borta att den inte hördes där Johannes satt. Minnen och bilder dök upp ur hans själ. Bilder ur böcker och sagor. Egyptiska reliefer fyllda av ting. Mykeniska kvinnor med nakna uppbundna bröst som gungade vid gången. Grekiska tempelfriser, romerska triumfbågar, gotiska katedraler, liknande väldiga metallsaltkristaller. Allt resultatet av människans möte med naturen. Människan var som en syra
Så fort människodroppen träffade materien bulnade denna och vittrade, frätte och klöv sig i massor av olikformade ting och kristaller som dolde och gömde själva människan, som stängde henne ute från det fria och det öppna. Och allt medan detta skedde blommade skogarna, speglade sjöarna och mottog tiden ur himlens blåa timglas utan uppehåll. Utan uppehåll. Och Johannes sa än en gång, medan han oavvänt betraktade huldrans huvud och bara armar och mötte hennes sugande ögon: jag vill ha själva livet. Jag vill ha själva livet. Ty det är oändligt och ett. Ett enda. Ett brus och en skälvning i mig och i allt. Ett är det. Och i det vill jag bli utlöst. Och nu fick han kraft att röra sig och gled ner från stenen för att fånga huldran. Men då hon såg honom komma gömde hon sig bakom klipplocket. Och när han kom dit var hon försvunnen. Solen gick upp och undrande och med sänkt huvud gick han tillbaka till stugan. Men senare på dagen var han badad i sjön och låg naken för att sola sig på en flat klipphäll. Somnade han av stillheten och värmen. Och Anima, som betraktat honom från sitt gömställe under några unggranar med grenar ända till marken, smög sig fram till honom och lät sitt hår röra vid hans panna och axlar, medan hennes läppar lätt som blomblad berörde hans mun. Men därvid snuddade hennes ögonlock vid hans kind, och han kände det som om fjärilar fladdrade i hans ansikte och vaknade och såg rakt in i huldrans ögon som var bruna och bottenlösa som en skogskärn. Hans armar slöt sig kring hennes nacke och pressade hennes ansikte mot hans. Hon var fångad. Hon stred inte mycket. Hans nakenhet hade gjort henne skälvande av oro och begär. Snart låg de på stenen tillsammans med böljande kroppar. För Johannes var det som att gå ur en dröm in i en annan, där han höll själva jorden, den varma mullen, i sin famn. Är du fri? Frågade han i hennes öra. Och hon svarade i hans: fri som mullen, fri som regnet. Men då han ville framlägga sin människovärld för henne, ta fram vardagsbekymren och nämna tågtider och alla måsten som låg och väntade bortom skogen, då löste hon sig sakta från honom och var försvunnen innan han förstod vad hon tänkte göra. Hon gömde sig inte. Hon löstes upp och försvann. Ja, så verkar det på henne, sa Johannes för sig själv. Är det underligt? Livet är underligt. Det går många vägar, men dumt var det aldrig. För dumheten viker det. Dumheten är döden. På kvällen då han ätit stod Anima i dörren, och när hon tog i dörrposten var det som om stockarna återfick sin bark och stod som om de dött på rot. Och väggarna blev till en skrovlig berggrotta och spisen till en frostsprängd sten. Han drog henne till sig och kysste henne varm. Hon doftade av kåda och mossa, och han bar henne till sin granrisbädd.
Allt det röda och äkta i honom kom fram när han var med Huldran. Ingen beräkning satt med sin sifferbok i slutet på kärleksstunden. Han kunde slösa, slösa som livet, därför att han visste detsamma som livet, att ingenting kan förfaras. Och hans lust sjönk djupt i dunklen, djupare och djupare, tills den var ett med den kraft som bävar fram och åter ända in i gråstenens själ, som vässar björnmossans spjut varje vår och öppnar granarnas röda kottar. Och efteråt blev han lugn och ren, satt vid hennes sida på den mörkna trappan och såg ut mellan stammarna och kände sig alldeles oäg. Och utan varje mening framåt. Och Anima var lycklig, som en huldra kan vara lycklig, fylld av den längtan som skapat henne. Hon hade inte ett minne och kunde inte se framtid. Det kan inga troll. Hon var det fyllda ögonblicket som alltid varit och alltid är och ska vara. Rummet genom vilket tiden passerar som ett fjärran brusande fall. Johannes började bo ute i skogen med henne. Redde sig ett läger på någon soluppvärmd klipphäll i djungeln. Tände en eld vid skogssjöns strand och värmde sitt tevatten där. Alltid väntande och längtande tills hon plötsligt var hos honom. Kommande som ur ett träd eller ur marken. Ur älggräset snår vid foten av valarna. Ännu jagades han ibland av bilder ur böcker. Människans alla husformer, katedralernas förfärliga hatkristaller. Museernas underliga tingsamlingar. Och han tänkte... Om 1 miljon år är allt detta lättare än damm, lättare än solrök. Och aldrig har något av en levande själ lyckats dröja sig kvar i ett ting. Blott den människa är lycklig som inte lämnar större spår efter sig än ett regn. Och som tingen heller aldrig gör några spår i. Och då önskade han Anima. Och ur hans önskan växte hon fram vid hans hjärta. Och det var som om han hållit själva centrallivet i sin famn. Det oändligt åldrade, men i sin kärna oanfrätta, glödande och pulserande. Stjärnornas livsvågor. Och plötsligt såg han blommornas kalkar som bilder av stjärnor. Tänkte sig de väldiga solarnas kronblad öppna sig för mörkrens befolkare. Livsimpulsernas darrvingade kolibrier. Och i Anima fann han tvåhetens lycka klarlagd. Att varje frö i sig bär talet 2. Att tvåheten är livets strävan att se sig själv. Att bedöma sig själv. Att ha lust ur sig själv. Att tvåheten är urgrunden i allt liv som börjar med kolatomen. Hur enkelt livets mening tedde sig nu. Att vara 2 på ständigt nya sätt. Men om Johannes hade glömt människorna, hade människorna inte glömt honom. En dag kom det jägarklädda män som sökte efter honom. Och de stannade vid hans lägereld och tittade förvånade på hans orakade ansikte och försjunkna blick. Er hustru vill att ni kommer hem nu, sa de. Jag lever med en annan nu, svarade han och var uppriktig. Jag kommer aldrig mer någonstans eller till någon som är ägd av ting. Vad skulle det tjäna till? Och de frågade försiktigt vem han då levde med. Och han svarade sanningsenligt att han levde med Anima, huldran. Hon som kommer ur marken när man längtar henne.
och då tittade de menande bort över trädtopparna. Men han lät dem följa sig till kolartorpet, gjorde eld där och lagade till deras mat. Men när de somnat smög han sig ut och han fick vänta länge innan Anima kom. Och när hon kom var hon genomskinlig som en dimma. Och hon kom honom inte nära som förut, gled undan då han försökte fånga henne. Hon sa, du blev glad när de kom. Du slöt dig till dem. Du är redan full av deras blinda dunster. Och du följer dem när de går härifrån. Nej, ropade han. Men då var han åter ensam. Och hon kom inte hur han sökte. Och han tyckte skogen var främmande och kall. Och återvände till de sovande främlingarna. Han såg dem i det gryende morgonljuset, kände deras doft av människohandling och människotvång. Och ett ögonblick tänkte han, kanske jag måste vara som det. På torra klippväggar växer det tjockblad i sedum. I kärren lever kalmusroten. Kanske människans liv är bestämt att vara slaveri under ting. Han la sig och försökte sova. Och tyckte att någon grät utanför. Att någon sjöng långt borta. Vilt och naket. Som en döende svan. På morgonen förde de främmande Johannes med sig ner mot bygden. Då han vägrade brukade de våld. Och en bil väntade vid första körbara skogsväg. Och han blev obarmhärtigt förd tillbaka till husen och silvret. Och de gamla tavlorna. Och alla slavarna som gick ut och in i rummen och vaktade ting. Hans unga hustru kom emot honom och försökte gråta och sa att du kunde resa din väg utan att ha sett min mors hus. Om du hade sett det hade du stannat. Men han kände hur han nu var absolut oförstående inför allt det gamla. Han såg på det som på en förstenad dröm. Och visste som en läkare som ser de sjukas beteende att så och så måste de handla och säga när de var besatta av ting. Hon frågar aldrig varför, tänkte han om sin hustru. Hon är aldrig rädd för möblerna som står i rummen. Hon känner inte deras egotrådar som spindelväv kring sig som jag gör. Hon ryggar inte när huset dyker upp bakom parkens träd och tittar med stränga takfönster och tycks säga du har varit länge borta, slav. Och hon märker inte att det på hennes skattsedel står ägg, punkt. Vilket betyder att hon är ägd. Ingen märker något där de går omkring och vårdar sina ting. Så att de inte ruttnar och tappas bort. Men de tänker inte på att de själva hela tiden ruttnar och multnar. Åh, aldrig kommer jag att bli sjuk som det. Det trodde hans omgivning också. Och därför kom han snart till ett stort hus fyllt av män och kvinnor som misstrodde det gängse. Där fanns män som hatade trappor och ville hissa sig upp i rep till sina rum. Där fanns en kvinna som visste att landets kung var en krontrana med röda ben. Hon gick omkring salig i denna oerhörda visshet. Och där fanns män som hatade veckodagarna och gjorde nya kalendrar med ett oändligt antal dagar i. Från stora dagar som varade 2 månader till små, små lekdagar som bara innehöll 3 sekunder. Johannes slöt sig in i sitt och tänkte på Anima som stod vit mot de mörka granarna. Och eftersom han blivit listig under övervåldet trodde alla att han var lugn och ofarlig och på bättringsvägen. Och han fick friheter. En dag rymde han och var spårlöst borta.
Han återsåg skogarna igen. Och när han en natt kom fram till den lilla skogssjön där de träffats, ropade han på henne, som han lärt sig ropa, tyst, med sin längtan. Det var så stilla kring sjön. Varje blad på alarna vilade i tystnad. Och sjöns spegelyta ristades bara av små, små kryp, som liksom åkte kana över oändligheten och gjorde små darrande repor över spegelbilden av en stjärna. Han kände en andedräkt i sin nacke. Och där var hon, varm och kåddoftande som förr. Mild av mjukt hår och mjukt hull. Och hon drog honom till sig bakom stenen, omättlig efter den långa skilsmässan. Efteråt hade han stor frid. Men han märkte att natten blev mörk. Det var redan sensommar. Jag har arbetat för dig, viskade hon i hans öra. Jag älskar dig och jag vill att du ska vara hos mig för alltid. Och det kan du, för du har kommit fram till det som vi troll lever i. Ja, jag tror det, svarade han. Det där som människorna kallar trollguld och som bara blir barr och vissna löv när människomåtten tas fram. Jag vet vad det är nu, att leva utan skuld och utan framtid. Jag visste det, svarade Anima. Vi troll har alltid levat, men vi har ingen framtid. Vi är, men aldrig imorgon. Det är lyckan. Johannes hörde och tyckte att han förstod allt i livet som människornas gåta. Tyckte att han såg människorna som ett levande vatten fylla tingens döda koraller för några korta livssekunder. Sen lämnade de dem igen som en bränning och åter kom en våg. Åter fylldes de och åter lämnades de, korallerna, husen, tingen. De var vita, döda, kalksand eller svarta, blanka, stål- och basaltkristaller. Och han hörde det plågade skriet ur vattnet, såg de sträckta händerna, de klösande viljeklorna som försökte klamra sig fast, stanna, bli kvar hos tingen, som försökte ta med sig tingen när bränningen drev vidare, vidare, när vågdalen sjönk i döden. Och ur detta kom det stora lidandet, den stora blindheten. Att inte leva med det jublande, brusande vattnet. Att inte i fullhet hänge sig åt att brusa förbi. Dansa och skumma och glittra i solen. Att bortvälja allt detta för ett jämmerligt rop efter igår och imorgon. Efter en hysterisk evighet. Han kände sig förlöst. Han hade inte längre några band till något. Han bars av ett stilla men brusande nu. Och när Anima, huldran, den första starka frostnatten gled in i aspdungens vita tystnad, lystes upp och förtonade i frostdimma, tog hon Johannes med sig i sin hemlighetsfulla sömn. Fast sluten i hennes famn gled han in i detta tillstånd som inte känner tid, som vakar och sover, rytmiskt, likt ett livets tidvatten, som sköljer långt över världarnas stränder, bortom allt mörker. De fann hans kropp och skyndade att överhölja den med ting och spärra in den i ting, som för att visa att det ännu rådde över honom, fast han flytt. Hans kropp låg under kransar med sidenband, på vilka det stod blinda fraser om evighet och hopp. Och runt kring graven, fast utanför kyrkogårdsmuren, stod herrarna, människornas herrar, husen, med nakna, hårda ögon, och iakttog att ingen försyndade sig mot det vedertagda slavbruket.
Men Johannes vaknar kanske en dag i aspdungen, när det känns som rinnande eld innanför de gamla granarnas bark. Och när knopparnas fjäll öppnar sig i skälvande trans. Och då ska han på nytt drömma fram den kropp som kompletterar hans egen. Som en levande glädje och åtrå ska hon uppstå på nytt. Anima. Huldran.